Vi såg ju alldeles nyligen en liten snutt av Pippi-föreställningen på Intiman. Det både sjöngs och las fötter på kudden och plockades guldpengar. Gjorde det. Och nu har vi besök av hela gänget som står på Intiman scen också. Pippi, Annika och Tommy. Får ni heta det även hemma nu, lite till mans? Nej. Det är klart, det är roligt att få bli kallad Pippi liksom. Men ja. Det är ju ändå ett hedersvärt uppdrag att få spela de här välkända och så omtyckta rollkaraktärerna. Vad tänkte du när du bestämde för att tacka? Det här måste jag göra, såklart. Det är ju lite av en barndomsdröm kan man säga. Det är ju, alltså, Pippi Långstrump är ju en väldigt stor roll. Och väldigt rolig roll. Vad tycker du om henne? Jag tycker hon är fantastisk. Hon är jobbig också på ett sätt. Ja, men jag tycker det är härligt. Och det är också roligt att få leva ut i den rollen. Liksom. Jag är inte sån som person själv. Lite sådär galen. Ja. Är du mer välstädad? Ja, kanske man kan säga att jag är. Ja. Mm. Därför är det väldigt kul att bara få go crazy. Mm. Tommy och Annika är ju välstädade som rollfigurer och tvingas ut på gränslandet då och då av Pippi. Mm. Är det kul? Jo, ja, det är skoj. Ja. Jag tänkte, den här scenen som ni spelade upp tidigare här, den är ju väldigt sorglig också. Pippi är ju en ensam person. Absolut. Vad är det som händer liksom i mötet mellan Tommy och Annika och Pippi? Ja, alltså Pippi är ju som sagt väldigt ensam. Och kommer ju till det här huset och väntar på sin far. Och då är det ju fantastiskt kul att Annika och Tommy kommer. Och, ja, men de blir bra vänner liksom. Och det blir hennes trygghet på något sätt, tror jag. Men ni måste ju, du går ju plugget. Ja. Och så spelar teater också. Jo. Ja. Vad prioriterar du? Vilket är roligast? Nej, men... Såklart, teaterplugget är inte så roligt. Men, tänk på vad du säger nu. Han har fått betygen för den. Ja, men hur är känslan då att kliva in på teatern så här, inför en föreställning? Ja, det är, alltså, det är ju, man är ju alltid så taggad. Och det är liksom, man laddar upp för nya föreställningar. Och ja, alltså, det är jättekul att... Är det olika beroende på vilken publik det är? Händer det något på föreställningen? Ja, alltså det finns ju... Vissa publiker är jätteroliga och hänger med hela tiden och skrattar. Och, så det är ju lite roligare än när det är bara i tysta publiken och sitter och inte... Eller på vissa nummer så är det kul om de applåderar. Eller alltså. Men måste man tänka på något speciellt när man spelar för många barn? Ja... Alltså, barn är ju alltid väldigt med som publik och de är väldigt ärliga. Så det får man tänka på, att de är med och de ropar och säger åh, hon är där eller de gör det eller sådär. Men vilka är era favoritkaraktärer i Pippi Långstrump? Det finns ju många kul, om ni inte får välja själva. Jag gillar ju Prussiluska någonstans. Malte, du får inte välja Tommy. Vad blir det då? Alltså, nej. Är snutarna med? Är poliserna med? Ja, visst. Kling och Klang är de med. De är rätt roliga. Ja, de är bra alltså. Ja. Väldigt roliga. Ja, men Prussiluskan är ju också fantastiskt rolig. Hopplös. Ja, visst. Hon försöker. Hon försöker. Och Blom och Dunne Karlsson blev man ju ändå lite rädd för när hon kom där och jagade. Ja, precis. Ja, men när man var liten där, jag var lite rädd för dem. Nu är ju bovscenen i våran föreställning är ju bortplockad. Så att, men ja. Ja, vad kul. Och när spelar ni nästa föreställning nu? Idag. Idag. Ja, visst. Ja. Klockan ett. Jo. Okej. Okay. Då får vi släppa iväg er. Vi måste ju käka också. Ja, visst. Tack snälla för att ni kom förbi. Tack själva. God jul. God jul.